gaser i vätska. Det är ju så här att det är ju livsmedelsvatten som vi på det mesta fyller våra system med. Det är det här det handlar om. Att trycket påverkar vätskans förmåga att bibehålla gasen. Det här är ju vanligt dricksvatten. Vi tömmer sprutan helt. När jag trycksänker så kommer gaserna. Och när jag låter trycket gå tillbaka så är det upp igen. Det är ju det här som branschen har så svårt att ta till sig. Det här som påverkar pumpar och flöden och trycksättning. De här måste bort.